jag är i Strasbourg för den sista sessionen före sommaruppehållet, alltså semestern. Och här blir det väldigt tydligt att parlamentet skulle behöva finnas på ett ställe. För här åker personal och ledamöter emellan, alla papper, alla dokument. Det här är en kapitalförstöring utan like. Och det enda jag kräver är att jag får arbeta på ett ställe och rösta på ett ställe. Och det är därför vi har dragit igång den här kampanjen Single Seat. Därför att vi måste stoppa den här absolut omoraliska flyttcirkusen, och vi borde ha gjort det för länge sedan. Men senaste gången vi röstade så sa parlamentets ledamöter till 75% att de ville se en plats för parlamentet. Det är hög tid att det nu effektueras och att parlamentet blir effektivt och sparar skattebetalarnas pengar.